Jag står här med Ulrika och kollar på maratonvädret idag. De börjar ju då klockan 12, va? Ja. Och hur ser det ut? Ja, det ser bra ut. Alltså, om man har lite luftvägsproblem så är det bra luft idag. För det har ju regnat, det är ganska rent i luften. Och temperaturen ligger på 10-12 grader just nu. Och så här ser det ut från Slussen. Alltså, det är fortfarande regn på kameralinsen. Mm. Men när man ser strukturen så här under på molnen, då har det faktiskt slutat regna. Och det är ju bra om man ska springa. Ja. Mycket syre i luften, eller det hur? Det är det också. Vad händer sen under loppets gång nu då? Ja, under loppets gång sen så är det faktiskt stigande temperaturer här över Stockholm. Och senare då så är det också uppsprickande molntäcke. Så att det, när man ska ut på andra varvet, då tror jag nog att man kan få se lite grann av solen. Och så blir det bara varmare och varmare framöver. För här är det ju 15 grader nu, men du har ju sprungit maratonloppet själv också. Ja, men då var det 32. Var det 32 grader? 32 grader. Det här är ju en bra temp. De för ja. De stora flertalet så går i mål. Hur ser det ser bättre ut nu om man går i mål sent imorgon? Det bara blir ännu ja, bättre. Ja, visst att det är nästan bättre. Ja, om man går i mål imorgon, men då har de dragit, då får man inte springa längre. Jag tror de drar en gräns för när man inte får fortsätta loppet också. Eller hur? För det blir så, det blir en väderförbättring nu i östra delen av Sverige. Du har bilder på det också, eller hur? Ja. Ja. Det blir mycket mycket bättre här nu framöver och redan imorgon. Och framöver så är det sol och försommar. Ja, det måste ju komma nu, eller hur? Ja, va? Det gör det. Ja, då så. Då är det dags, Martin.